Gift, sambo eller singel? Förlovad. Ålder? 24. Nummer på tröja? 84. Position i laget? Forward. Moderklubb? Spånga IS. Bästa egenskap som hockeyspelare? Snabbhet. Bästa egenskap som person? Alltid glad. Vem blir årets utropstecken i laget? Mikael Kurke. Vem vinner poängligan i KK? Alexander Bergström. Vem bestämmer hemma? Ja, min tjej. Vad gör du en ledig dag? Då umgås jag med mitt barn. Vad gör dig riktigt, riktigt glad? När Hammarby vinner. Varför ska man kolla på KK i höst? För att vi kommer att spela en frejdig och glad hockey. Om du fick ta ett beslut för en dag, vad skulle det vara? Då skulle jag göra Karlskrona till huvudstad. På vilken plats slutar KK när serien är slut? Det låter osagt. Vad gör du 5 september? Då sitter jag självklart på båten till Polen, KK-kryssningen. Hur slutar premiärmatchen mot Almtuna? Har du någon hälsning till fansen? I år blir det ett roligt år.